skolan. Frågan är, däremot är skolan lite dum på fyra pers, då skulle jag hellre satsa på de här husen. Inga som helst problem, skolan. Ja, vi kör husen, nej, vi kör nej. Rest in peace, fucking guys. Hey, boys. Han kör bara rakt ner. Så kör jag rakt ner i marken. Bara smack, dead. Det är lugnt, jag bjuder på det. Ja, det är ju fan rätt åt dig. Vi har två andra, ett fyrmannateam. Och sen är det ett fyr... Jag landar ner och går in i bad simhallen. Jag brukar ta någonting där med. Ja, jag landade precis vid Engberg. Shit. Okej, okay, det är en snubbe som har en revolver där uppe på taket, såg jag. Revolver. Gå längst ner. Nej, ja, jag är längst ner, Letar. Scar. Har en AK. Har en shotgun. Okej, vi skulle kunna gå på dem. Jag behöver hjälp här. Obviously. Håll i, jag har bara pistol. Okej, boys. Stick together. Håll koll på de här hålen i taket också. Yeah. De kan ju dimpa ner vart som. Behöver en väska. Jag har en skar och en... Håll koll på andra sidan också. Mm, Adrian, du ser vart jag täcker nu, va? Ja. Jag håller fortfarande koll på våran rygg här. Vad gör du? Här låg de som en döda kroppar. Kontakt här nere. Två stycken. Jag tog en. Kom med. Nere. Här nere. Här uppe, trappan. En död eller? Oh shit, två där uppe. Jag tog en. Död. En till där uppe. Vart är? Höger. Vänster. Vänster eller höger, jag vet inte riktigt. Jag, jag är borta på andra sidan. Oh, någon skjuter bort från husen mot mig. Fuck. Var? Jo, jag såg en där. Japp, yep. Till vänster med, till vänster med. Got him. Han är död. Jag plockar på mig så länge du är med. Borta, så ni vet. Jag plockar på mig allting så länge du är med. Ingenting. Get away. Ja, jag går ner också. Men om någon hittar scope så skulle jag vara ytterst tacksam. Jag har ett engångsscope, va? Eller nej, jag har 8-gångsscope. Engångsscope? Du tittar en gång så bara nej. Okej, Inberg, vad fan ska du? Ta det lugnt. Det här finns en scar om det är någon som vill ha. Jag behöver 5.56, jag behöver ingen scar. Okej, jag plockade de 5.56 som fanns där, men hur många har du då? 14 plus mag. Jag kommer. Nej, jag hittade ett hollow här, vad nice. Ja. Jag springer till det. Ska vi pusha mot husen eller, boys? Jag tror fan det, men de kommer se oss att vi... Hur ser vi ut på kartan då? Vi är fan mitt i... Ja, det är ingen fara. Men jag skulle vilja pusha, för det finns... Alltså, jag ser ingen på något tak i alla fall. De var ju fyra pers bara som hoppade ner där, så det finns ju gott om loot. Ja, definitivt. Ska vi pusha det röda huset? Jag tycker vi pushar de där fyra husen, men borta de står och skjuter ifrån. Där, jag ser en kille. Var? Jag skjuter inte nu, vänta. Vi hoppar över. Upp! Kontakt nära mig. Jag håller på där. Skjuter på honom. Jag skjuter på honom. Vänta, backa. Got him. Han dead. Det var okej, okay, de dog. Frågan är om det finns fler. Har du någon idé om vart fan vilket hus de här var i? Adrian, stäng dörren när du kommer. Tomt. Ja. Upp. Här finns det ett hollosikte. Här ser inte ut att vara så. Ja, jag vill gärna ha sikte om det är okej. We gotta stay on the move. Vi kan inte vänta på att folk kommer komma hit liksom. Nej, jag tror att vi skulle behöva kunna ta oss upp på den här höjden typ dit. Almen, vad är du? Kolla så ingen kommer. Fuck that shit, vi måste springa. Nu drar vi. Nej, jag har två vertical. Bil från väster, kör upp mot förberget. Chilla nu. Hitta ett träd och gömmer. Ja, han är nära, jag hör den. Ser den inte, jag ser den inte. Där. Nej, men det är för långt avstånd. Nej, vi fick två träffar på honom. Pusha mot honom. Jag fick någon träff. Ja. Jag har flash hider på min... Någon det hjälper inte så himla mycket mot ljudet däremot. Nej, men jag har silencer på min sidearm. Well, you ain't using your fucking sidearm, aren't you? Oh, I know. Jag har hittat bi... Oh, där, här! Rakt fram! Slänger ut granaten mot honom. Okej, okay, han flankar höger. Fan. Alltså jag är fucking dead. Okej. Okay. Ja, Engberg, du backar, jag lägger mig ner. Och så väntar jag på att de kommer bara. Jävlar vad många smoke jag hade. Och vi är precis på gränsen. Rakt fram, Engberg, där är jag. Rakt off. Jag knockade den.
Nice. Bra, bra. Ja, knocka down. Jag tar. En är död. Ja, bra. Knocka den till. Trädet är rakt nedanför här är en snubbe som är knockad. Ja. Han är död. Fortfarande. Aj, aj, aj. Bakom. Aj, aj, aj. Nej, han tog mig. Fuck. Vill du ha suppressor? Jag har. Du har suppressor till den? Mm. Nice. Det är någon som jag hade. De hade fan två suppressors, helt sjukt. Ja, den här hade också suppressor. Vad fan har de? De har hittat allting. Här har den ganska mycket. Upp! Nära, rakt fram, rakt fram, rakt fram. En till höger, en till höger. Den är långt. Jag ser. Jag ser dem inte, jag ser dem inte, jag ser dem inte. Höger om stenen, Engberg. Kom igen, höger om stenen. Aj. Nice. Fick du han? Nej, granat kom. Aj, aj. Det är jävligt skada, alltså. Shit. Bort. Bort. Bakom stenen, bakom stenen. Bakom nästa sten. Kom en till. Till vänster, vänster, vänster. Fan. Här kommer fram, kom fram, kom fram. Till vänster om det där trädet tror jag. Till vänster om det. Där, där, där. Två stycken, två stycken. Nice. Snyggt. First aid kit behöver jag. Ett i alla fall. Okej, okay. Hur många har du? Har du painkillers? Jag hade fem stycken. Ser du någon där nere? Japp, eller så bara rullar vi ner som jävla kanonkula. Japp. Grejen är att de där husen är lite läskiga för att det kan sitta folk i dem. Ska vi pusha ner en rad? Ja, vi pushar ner här. Folk. Upp, där var skott mot oss. Det kom ganska rakt ner. Ska vi gå höger där det är mest vegetation? Japp. Men det är långt han skjuter alltså. Ja, han är möjligt långt åt helvete bort. Okej, vi går ner här i dalen eller? Där, kontakt. Vänst, höger, gula huset. Däremot så blockerar han oss för att komma nu. Höger om huset. Där, fönstret. Så den är bäst. Han gick till höger i det. Vänster. Där springer han. Men där då, tog han. Got him. 10 sekunder, Ingmar. 10 sekunder. Ja, jag lobbar ner här. Ja. Jag tror att vi vill springa lite här längs med berget nästan. Där. Där uppe, ja. Jag ser lite mer till vänster där. Shit, jag måste ta en painkiller så fort jag kommer in här. Upp! Skott från höger. Japp. Jag ser dem, jag ser dem, jag ser dem. Vart? Ah shit, han knockade mig. Han har kar 98, kar 98. Ja, men Engberg har någon. Ja, Engberg, vänster, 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 vänster. Hjälp mig. Aj, jag är så jävla handsätten i real alltså. Lugn, så. Engberg, Engberg, jag pushar, jag pushar, jag pushar. Fuck it, jag lubbar. Jag lubbar det här trädet. Här är, det här trädet är safe. Ja, de skjuter på någon. Nej, de skjuter dig. De skjuter på Engberg. Okej, ganska de kommer dö nu, de kommer dö, de kommer dö. Ja, det gör de. Ja, de springer, de springer. Spring nu, spring nu. Nice, Engberg. Jävlar alltså. Så är jag. Där, jag ser en som, jag ser en som. Han är knockad. Där. Han är nere. Fan, jag är snor. Full left. Vad sa du? Har du någon medkit eller så här pinky eller? Jag har en solo left. Kan jag få den? Okej, okay, ska vi pusha upp eller? 42 sekunder. Okej, okay, Engberg, vi måste pusha upp lite grann här nu. Jag kryper upp nu för fan. Engberg, du behöver lubba lite grann nu. Vänster, skott. Nej, jag vet inte vart de kommer. Jo, där. Nice, Engberg. Ja, blir bra. Engberg, fram, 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 fram. Jag är safe, jag är safe, jag är safe. Kom igen, Engberg. De ligger bakom han den står, kullen. Han står, han står. Vänta. Oh, till höger, till höger. Jag knockar en, jag knockar en. Nice. Jävligt nice. Nice. Oh, jag ligger i smoken. Jag tog en. Oh, två kvar, två kvar. Två vid två, två vid två, två vid två. Jag har 20 bulor totalt kvar. 556. Fuck, that sucks. Vart är de då? Är det de kvar där nedanför eller? Ja. Ja, jag ser den, jag ser den. Jag fick yes! 12 kills! Nej, det där är det sjukaste. Fucking... Shit. Headshot på sista också. Shit, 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 shit. Fan vad bra. Best match so far. Holy. Vi dedikerar den till Almen då. Grattis Almen. Ja, okej. Okay. Jag spelar med, eller?